Sådär, nu har jag precis kommit hem till Lisa. Lisa sitter här och snart så ska jag bli stylad. Jag heter i alla fall Ellen Bergström och jag jobbar som... jag jobbar med mycket olika saker. Jag är skådespelerska, jag sjunger, jag gör lite roliga videos på Instagram. Att landa med stjärten på varenda rädisa jag kan hitta. Vart har du... Var kommer det ifrån? Va? Vad är det du säger? Jag bara hittar på någonting. Va? Va? Det sjukaste jag hört. Inte så mycket längre, men jag gjorde det mycket förut. Och på YouTube gjorde jag också förut. Och har hört mig ganska mycket TV-program. Om alltså... du vill följa den, då kan ni bara klicka in här. Och kan ni göra en sån där rolig då? Inte klicka in, men här ser ni LSD-sängen. Mm, kan ni följa mig? Cool. Mm. Jag känner mig inte nervös skulle jag inte säga. Ja, men det ska bli kul att se liksom. Kommer jag få en ny stil? Kommer jag bli en ny person? Nu kör vi! Finisar, välkomna till kanalen. Det är dags för styling och det är dags för styling på ingen mindre än Ellen Bergström. Men innan hon kommer in så ska jag bara berätta att videon är i samarbete med Mad Lady. Allt jag har på mig från Mad Lady, så om ni vill ha någonting så är det länkat här nere, det har ni koll på. Ni kan också använda koden LISA15 om ni vill handla någonting. Allting kring koden står här nere. Så vi välkomnar in Ellen Bergström! Hej, hej, välkommen. Tack så jättemycket. Jag har ju fått en video skickad till mig av dig där du beskriver din stil. Så jag tänkte att vi ska kolla på den tillsammans nu, så att vi färskar upp minnet lite grann. För att den här videon är lite speciell nämligen, för att Ellen har med sig sina egna kläder. Och det är första gången, det var ju din idé. Så himla bra idé. Och sen har jag plockat ut grejer för att liksom evolva den outfiten. Oh, som en Pokémon. Exakt, så du ska gå från liten Pokémon till lite större Pokémon. Så, oj nej, jag står lite huken här. Lisa Ankarman ska styla mig och hon ville då att jag skulle sätta på mig 3 olika outfits som jag brukar liksom sätta på mig. Det här kan vara en outfit. Det här är ju typ sommar. Ett par cykelbyxor och en t-shirt. Sådär, jag tänkte att du ska få sätta på dig det här nu. Där är din gula t-shirt. Den är med hela vägen från ditt hem. Från tvättkorgen, den är jätteskrynklig. Sen har jag faktiskt bytt ut dina cykelbyxor mot ett par cykelbyxor från Mad Lady som är gjort av plastflaskor. Så den är helt enkelt organisk, ekologisk och allt det där som är så himla bra. Va? Så jag vill jättegärna att du kör dem istället för dina egna. Om absolut! Det går bra. Alltså jag kommer få värsta skärten nu alltså. Du har väl redan det om jag minns rätt. Ja men förstår du nu, vad som händer nu? Okej, okay, välkommen in i din vardagsoutfit. Nej, vilken tant. Hey. Alltså jag tror att så många känner igen sig i att det är liksom så här man går omkring. Ja men vadå, det är enkelt, det är snabbt, in ut. Men känner du dig liksom så här, idag är jag riktigt snygg? Speciellt snygg? Nej, nej. Eller cool? Ja. Det gör du? Ja, för jag har ju cykelbyxor, det är ju lite, eller ja, var inne. Modernt? Det var modernt. Cykelbyxor är absolut modernt, vad ser du på det då? Oj, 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 fy fan vad det där är snyggt. Visa Cameron. Jävlar. Ska jag visa skärten? Ja, det tycker jag. Vi ska börja med i alla fall att bara berätta för de som tittar att antingen hade du kunnat knyta den här. Jag hade redan där gjort lite annan form. Och hur knyter jag den här? För jag, ibland knyter jag ju. Kan man göra med tofs? Jag ville ju bara att du skulle komma nära mig. Om ni känner att ni är intresserade av någon, be dem knyta en knut på din t-shirt. Ja, nu är jag faktiskt jävligt nära. Så. Eller hur? Det är ju lite form på kroppen. Oj, den åker ju upp, jag kan inte röra mig. Man kan också, om man inte tycker att det, alltså om man vill röra sig mer, så kan man ju också bara stoppa in det lite så här. Ja, det tycker jag om. Det gillar du mer. Jag gillar att röra mig. Sen har jag tagit ett litet halsband här, som är lite mer minimalistiskt än det jag brukar välja till folk. Det känns som att du gillar lite mindre smycken. Ja. Stämmer det? Ja. Ja, jättebra. Gud, det är mycket. Måste göra research, vet du. Snabb jag med händerna, eller? Jättesnabb, det är helt sjukt. Vad var det du kände med armarna? Känner du att du ville att jag skulle vika upp dem typ, eller? Ja, kanske det. Det är någonting jag känner mig lite drunknad. Men det här är också stort XL. Det är så bra. Du kommer få mer XL på dig. Okej. Okay. Oh, vilket fint halsband. Ja, det där är superfint. Och så lite blixtar grej. Är det blixtrar också? Harry Potter style. Ja men sluta, lägg av! Vad är det med blixtrar på stan? Nu kan du ha keps någonting? Nej! Det ska du få nu. Nej men sluta, jag ser ut som en... Alltså, du förstår inte. Jag är nog den fulaste... Alltså jag är så ful i keps, jag ser ut som en bonde. Jag ler bara för jag tror inte det. Jag kände också så tills Mike satte på min keps typ 10 gånger och nu har jag det. Ja, du ska få se. Det här är ju skitsnyggt eller? Skojar du eller? Men jag ser ju ingenting. Inte fåglar ser det ut. Men det var väldigt snyggt tyckte jag med färgen i alla fall.
Ja, det var det. Kan du bara läsa, låta den vara på lite grann, så får du ta den om det känns panik efter. Sen tänker jag att nu börjar det bli det. Och då vill man ju ha en hoodie med sig. Och då tänker jag att jag har faktiskt tagit likadant som jag på mig. Den var jättefin färg. Visst var den? Tänkte att vi ska börja med att knyta den bara. För det här är ju bästa sättet att ta med sig en hoodie ner på stan, om det är varmt. Men sån så här brukar jag absolut göra. Jag är ju väldigt praktisk av mig. Praktiskt kan också vara väldigt, väldigt snyggt. Och sen så har du en liten väska här. Alla väskor som ni ser i videon är från en hemsida som heter Fashion Drug, som jag verkligen tycker om. De gör liksom replikor på designerväskor superbilligt. Så det här är ju en Dior-replika som ni kan se. Som du ska få. Ja, det är den här, jag vet vad den heter. Dior Saddlebag. Exakt. Det kan du inte tro, va? Nej, nästan inte, hörru. Så här kan du ha liksom när det är. Nej, men sluta. Jo, det är sant. Jo, det är nej, nej. Jo, nej, inte med väskan. Jo. Inte med saddlebaggen. Jo, du kan också om du vill ha liksom en i samma färg, bara lite sådär, och svart, om det skulle kännas bättre. Men du ska faktiskt få ha den här nu, för jag ska visa dig när du blir snyggt. Nu ska du sätta på dig hoodie. Är det nu du blir snyggt? Det är nu saddlebaggen kommer in. Nu kommer det bli så cool. Okej. Okay. Och jävlar vad stor den är! Ja, det är så jävla snyggt! Wow, vad mysigt. Nu vill jag typ grilla eller något. Ja. Eller, alltså förstår du vad jag tänker? Okay. Inte grilla, men du vet, ha en sån här bonfire. Ja. Kan vi knyta här lite? Ja, det tycker jag om, för då blir det ju ännu varmare liksom. Kanske just nu tycker jag inte. Just nu är det väldigt, väldigt varmt. Fy fan, vad roligt att bita på. Ja, det kan jag. Väldigt snyggt i dina naglar också. Ja, men alltså på riktigt. Bit på den där nu, så ska du få saddlebaggen. Okej, okay, nu kommer saddlen. Ja. Men visst är det lite coolare nu till den här tröjan? Det måste du erkänna. Jo, det är skitcool ju! Alltså såhär, om jag kom såhär nu. Tjena Lisa. Hade tänkt fan vad cool du är. Då har frågat var du köpt hoodien och var fan har du köpt väskan. Alltså vilken chill. Okej, men jag ser faktiskt lite coolare ut med den här. Jag är inte kär i sadlen. Alltså, men jag tror det är den här korta liksom. Ja. Det är lite. Ska vi ta bumbängen då istället? Över bröstet. Hur känns det nu då? Du är ju väldigt streetig, men samtidigt, jag tycker ändå att du ser chill ut. Ja. Det ser inte överdrivet streetigt ut tycker jag. Nej. Vad tycker du? Nej, men jag känner att det är lite svårt att prata med dig med min keps. Ska vi testa bak och fram hur det ser ut? Bara testa när du ändå är här. Nej, men ändå är. Nej, ändå är. Kan jag testa bak och fram? Ja. Nej, just det blir bra. Hur ser det ut? Alltså, det funkar verkligen också. Nej. Får jag testa även bara glasögon för att se hur det ser ut? Ja, nu är ni ändå här så är det bara här. Också snyggt. Lite mer, vad heter det, man liksom ska ut i skärgården typ. Jag är så glad för saddlebaggen. Ja, du fick den. Jag fick den. Så bra. Du är jättebra. Ska jag posta nu? Nu ska du med det här. Kanske det du känner dig mest bekväm med. Vill du ha glasögon eller keps? Keps, jag tyckte om keps. Det var skitsnyggt. Ja, det var galet snyggt. Men så här fin har inte jag varit i keps någon gång. Så här. Ja. Så står man inte i kläder. Snyggt, du ser jättesnyggt. Ja, men så här står man inte i kläder. Nej. Utan man gör till exempel så här. Falling and I'm a whip, yeah. Out in fat facts, going hard in the pit, yeah. Yeah, I still ball in the pitch, yeah. Something wrong with the picture. Something is wrong with the way, and I don't know why. Why? Why you need to lie? Jag skulle även vilja testa om du testar de här skorna som är lika som jag på mig. Men det skulle också vara supersnyggt till din outfit. Du vill att jag ska bli som du? Det är det jag vill med alla som kommer hit. Men har folk liksom gått runt, har du sett att de har ändrat sin stil efter de har varit här? Jättemånga. Nej. Jo, ska jag berätta topp två? Ja. Som har ändrat sin stil. Annika Englund. Ja. Och Jesse. Fan vad coolt. De har bara sugit åt sig som små svampar. Tror jag kommer bli en svamp? Vi får se. Ja. Kanske en liten champignon. Brukar du plocka svamp? Nej, men alltså jag har ju blivit så pass gammal nu att jag har börjat så här lägga ut lite trådar till Mike. Tycker du det vore kul att plocka svamp? Vad, du tror att jag har med ålder att göra? Jag är helt säker på det. Nej, jag har plockat svamp så jag var lite. Kolla nu då för att se. Ja. Fint. Alltså, med lite höjd. Ja, men faktiskt. Lite höjd är ju trevligt. Mm. Okej, ska vi kolla på nästa outfit? Ja. Nu ska jag gå ut här ner och göra någonting. Då sätter jag på mig det här. Ett par jeans. Jag hade nog dragit på mig den här. En randig t-shirt. Jeans och randig t-shirt, så. Och sen hade jag gått ner på stan. Som skor hade jag tagit dem. Välkommen in med din randiga tröja. Sådär. Fräscht. Jättefräscht. Bara. Men det är så här du går liksom. Det är t-shirt och jeans. Ja. Nu har du för sig värsta halsbandet också. Mm.
Det passade bra tycker jag. Med blixtar. Med blixtar. Till en sån här fräsch lite så här. Jag återkommer till sån här skärgårdsluck med dig, jag vet inte vad det är. Det känns som att jag ser på dina stories hela tiden också att du är på någon brygga eller så här. Det känns som att du ofta är ute vid vatten och sånt. Är det så? Jag vet inte. Nej, men jag är ju mycket kanske i naturen och visst så. Är det spännande också hur folk ser den? Ja. För jag ser bara din Insta-story. Vi hänger just ju aldrig liksom. Jag lägger inte upp så mycket längre på Insta-story. Och när jag väl gör det, det är väl när jag tycker att något är lite kul eller fint. Då sitter du i någon, en liten mysig soffa och så i bakgrunden så ser man typ fiskmåsar. Det är min känsla. Så jag ska fortsätta på den här fräscha känslan. Ja. Så du ska få ett par vita skor som är likadana som de som vi hade sist. Mm. Som ju matchar upp jättefint till det här. Mm. Det här var snyggt, Ellen. Är det hett? Ja, det här var hett. Nu jävlar. Alltså ett par nya fräscha vita dojer. Det är svårslaget ju. Men hur länge är de vita? Det är upp till dig. Det här är också så här tips till er. När det regnar, hur kul är det att ha gummistövlar? Inte jättekul. Höga skor funkar perfekt i vattenpallar. Nu ska du få en Gucci-replika här. Okej. I armhålan. I armhålan? Mm. Du som gillar det så mycket. Ja. Så, då ska jag ha en väska då. Ja, ja du, de ska du få på dig. Men din mobil typ och lite. Men typ, bara för att vi ska se hur stor den är. Det här är liksom den största mobilen på marknaden. Den sjunker ner. Så. Och en sko fick också plats. Ja, den är stor och väldigt snygg. Ska få glasögon till på svarta. Mm. Som matchar till här. Mm. För ränderna på din tröja är ju faktiskt svarta. Det är de faktiskt. Det har vi tagit fasta på. Hur känns det här? Ja. Jag har ju svårt för såna här. Vill du ha den så här? Ja. Ja, det känns bättre. Ja, nu känns det. Det blir så jävla långt. Då vill man nästan knyta såhär. Men nu är jag lite kort. Ja, exakt. Då knyter jag här. Ja, okej. Jag tycker det är ganska snyggt med alla knyta. Ja, det är lite detalj. Och så kommer man vill gärna ha väskan över höften, tycker jag. Mm. Eller hur? Mm. Ja, men det är så jobbigt för att ligga under handen och håller på. Exakt. Man vill gärna vara fri. Ja, i exakt. Passage, liksom. Vi vill lite fri i passagen, ja. Även här kan vi ju vika upp lite här. För att få liksom bara styla upp det lite. Mm. Men nu blir det kallt. Uff, det kommer en vind. Oh, en kall vind. Ja, oh, vad kallt. Då behöver du en tjocktröja. Ja. Så då får du ta det i väskan. Ja. Och då kan du antingen, ska jag visa dig. Wanted, dead or alive. Exakt, rädda Joppe. Då kan du antingen som sagt ha dig knyten. Mm. Då är det väldigt snyggt med de här orange detaljerna tycker jag. Som hänger ner sådär. Får se. Jajamän. Okay. Eller så kan du sätta på den. Sådär, perfekt. Men då får inte jag så. Jo men alltså, det där tycker jag bara är snyggt. Och så lite mera. Så det här är okej? Okay? Absolut. Okej, okay, och nu ska jag in här då. Man vill ju inte liksom när man har ner armarna att det sticker fram. Det är inte så snyggt. Nej. Man vill ju liksom att kanten på midjan ska vara här. Ja, den ska vara där. Ja, men sen när du kollar, alltså nu när vi har fått ihop färgerna så fint. Ja. Vitt, svart, då gör det ingenting. Nej, för jag gillar den här Wanted ändå. Vad bra. Känner mig lite speciell, känner mig lite så här. Vet du vem som har designat den då? Du. Ja. Var det rätt? Ja. Nej. Jo. Ja, den här kommer jag ha. Bra, vad kul. Mm. Jag tycker du är supersnygg. Och jag har verkligen känt också när jag ska styla dig att jag vill inte gå för långt. Jag vill liksom att bara såhär, jag har ju, ska vara ärlig, jag har varit rädd för de här axeln, eller den här västen. Jätterädd. Som Victor fick, eller? Alltså så cool. Hey, grym. Wow. Jag var så rädd för jag tänkte, nej men alltså det kan inte Lisa sätta på mig. Nej men jag känner att såhär, det ska ändå vara grejer som du kan ha. Ja. Alltså liksom, och jag har ju också sett, du har ju skickat mig de här videorna. Mm. Så det, jag har sett att det är väldigt enkelt från början. Jätteenkelt. Så såhär, ett par snygga glasögon, en snygg väska, ett par fräscha skor och en bra tjocktröja och ett fint halsband. Mm. Det liksom räcker. Bara ta några steg till. Mm. Bra. Ja men det är bra. Det är inte livet. Bra. Ett par höga svarta jeans. Om det är liksom lite kallare. Ja, en hoodie kanske. Den. Den och dem. Och dem. Så. Det där är skitsnyggt. Det är ganska likt det första med hoodie och sådär. Ja, faktiskt. Här har vi då din hoodie. Mm. Nu har ju den tandkrämfläckar här. För jag hittade den här, den låg i smutsfettet. Ja, men då vet ni i alla fall att det är Elens på riktigt. Det är faktiskt det är inget spel för galleriet. Nej, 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 nej. Välkommen in gullis i din hoodie. Yay! Med tandkräm på. Det är gulligt nu. Ja. Mm. Du ska faktiskt få ett skärp, tänkte jag. Okej. Okay. Och det här har jag ju visat er förut. Det här är ett skärp med jättemånga hål i. Så att det spelar nästan ingen roll vilken storlek man är. För annars tycker jag jobbigt när man köper ett skärp, du vet. Och så måste man göra ett eget hål. Mm. Eller så är hålen alldeles åt helvete. Men vänta, var ska jag hamna? Jag trodde du skulle sätta det så att det blev en hoodie-kjol. Jag bara, nej, nej, nej. Sådär. Så man får fram kroppen lite. Aha.
Vi ska ta fram halsbandet. Vi kan ju ta på glasögon också. Min mamma, det var Ellen, du måste sätta fast skärpet. Ja, många föräldrar hade tyckt att man hade för mycket hål. Det här är liksom den nya hål i brallan. Exakt. Ja. Redan där tycker jag att det här är liksom klart egentligen. Mm-hmm. Som bara en höstoutfit. Men du ska även få på dig en riktigt cool jacka. Du ska nämligen få bli lite rockig nu. Nej men, har ju växt upp med rock. Du har det? Ja, pappa lyssnar på rock. Perfekt. Det är jättebra att du håller i dina ärmar så där också. Mm. Därför att de ska vi dra ut. Mm. Ordentligt. Oj, den drog det tag. Jag drar upp lite så där. Så, och sen vill man ju över luvan här. Sen ska du faktiskt få en liten väska också. Bra att det inte var skinn ändå. Ja, bara fuskskinn på min kanal. Ska få en liten sån där också. Så blir lite mer chic än... Fan, nu får vi... Helvete Lisa! Den jävla tasselbögsen! Antingen så har man bara så här när man går omkring. Men jag brukar faktiskt, de brukar ofta hamna här för mig. Så att man har en liten hund. Uh-huh. Vill du testa? Hur känns det? Nej. Nej, skulle du vilja ha ett band? Jag vill att det ska sitta fast på mig. Vilken tur då, för jag har ett band. Som en trollkar. Mm. Nej men jag vill gärna, alltså så här, om jag har en sån här, och det är bara sånt där, då är den borta. Ja, jag fattar, du tar bort den. Det kan nog många känna igen sig i också. Den här vill jag ha innan fjärkan. Så du ska få ta ur den här. Snyggt. Ja, men jag tycker den sitter snyggare sådär. Man vill inte ha bandet. Det var inget praktiskt, inget smart, det är bara snyggt. Jo men, ja mest snyggt är det faktiskt. För man vill inte ha bandet här bak på ryggen. Tycker jag. Det tycker true. Jag. Sådär. Då känns det bättre alltså. Ja, för nu gömmer liksom. Vi den lite. Ja, det är faktiskt, det var faktiskt skitbra. Mer kanske än att du bara går och håller i den. Det där är ju mer chill. Men alltså, ska man hålla på så här mycket? Saker innan man går ut. Då kommer man ju för fan aldrig ut. Men det går ju skitsnett Ellen. På med skärpet, på med glasögonen. Väska har du väl ändå? Jag har samma hela tiden. Ja, det är det. Men hur tänker du när du matchar då? För nu har vi kört bara svart och det här är den enda som är färgen. Mm. Tänker du något sånt? På matchning? Ja. Nej. Nej. För det är väldigt snyggt att matcha. Alltså jag har ju försökt några gånger men då... Nej, då nej. Alltså mitt bästa tips är att bara köra två färger. Det gör för då är det. Liksom, då är du säker på att det blir... Snyggt. Jag skulle vilja testa kepsen också på det här. Okej. Hur känns det? Jättemycket saker på mig men ja. Bara för att jag vill testa lite grann. Sen är det också, nu när det har varit sommar, då vill man ju inte ha massa kläder på sig. Alltså man har trott att jag var en DJ. Ja, det ser ut så lite. Det är sant. Ja, men du, jag tycker du passar i Stockholm i den här outfiten. Det ser så här, det är snyggt men det ser inte överansträngt ut. Tycker jag. Tycker du inte? Nej. Nej. Med Vans till liksom. Jag tycker det är skitsnyggt. Okej, du får välja keps eller glasögon. Så taggad på stylingen! Vilken glasögon. Okay. Det blev varmt tycker jag. Okej. Pose it away! Ooh baby on the track I'm going vroom vroom. Try and catch me when I pull up in a zoom zoom. Oh nah, please don't make that call. We don't want no call, stay ready for the call. Okej, då fortsätter vi då. Jag vet inte, det var någon som skrev till mig en gång att jag var stillös. Må så var. Men det hade ju såklart varit kul att ha på sig någonting och så bara sa folk, ja men det där är typiskt dig. Alltså sånt här kan jag ju också ha. Väldigt blandad stil. Men jag kan ha alla stilar tror jag. Men jag har alla stilar. Ja. Så vi får väl se vad Lisa hittar på mig. Okej, alltså när jag såg det här då blev jag så här, oj jaha. Att du har såna brallor liksom. Aha. De är coola men jag hade inte tippat på det. Nej. Ja. Här är de blommiga brallorna. Mm. Hela vägen från... Mig själv. Ja, kom in. Alltså vad är det för flowy dream? Hej, vad flowy dream? Ja, verkligen. Mm. Wow, var har du köpt dem där? Sara. Så gulliga. Sitt upp dem själv. Nej. Åh. Gud vad duktig. Sara är jättelånga. Ja, det är models från Milan som ska ha dem. Mm-hmm. Jag tänker så här nu, det blir höst. Så jag kommer faktiskt matcha det här med en kofta. Och då stod jag och valde mellan antingen en beige kofta eller rosa, men det föll faktiskt på rosa. Mm-hmm. Hur känns det? Jo men det känns bra. Det här tror jag kan bli väldigt romantiskt och fint. Sådär, så vill man ju stoppa in den där. Ja det är klart. I den uppsida brallor. Mm-hmm. Då brukar jag faktiskt både sätta in här fram, men även i bak. Så man visar stjärtan. Ja men så att man får in svanken. Kan vi såhär. Du har en jädra rumpa Ellen. En. Så, eller hur? Så att man får fram lite form liksom så. Ja precis. Så, sen ska du få de här vita skorna igen. Ja men nu, alltså, nu har vi färg. Ja. Jag gillar färg. Jag gör det. Jag gör det. Ja. Nej men då blir jag glad. För då ser jag på mig själv och tänker, ja men jag är ändå en härlig prick. Nu känner jag mig levande igen. Ja. Jag känner lite döden med den här sadlebaggen. Ja.
Det bästa av allt är att du ska få prova saddlebaggen. Ja, men vad fan sa jag saddlebag för? Helvete. Nej, men för att jag har ju kämpat medan du har bytt om. Ja. Så tog jag faktiskt fram som två kit så här. För du sa det att, åh gud, hur lång tid ska det ta att sätta på sig alla de här olika grejerna? Mm. Det behöver inte ta så lång tid om man vet att när jag har de här bruna glasögonen, då har jag bruna väskan. När jag har de här svarta glasögonen, då har jag svarta väskan. Och om det regnar, då har du på dig en regnjacka. Men du ska veta vilken, för jag tänkte såhär, ja, nu ska du få prova det. Så jag kanske kände så här, ja, jag vill ha bruna. Ja. Och sen bara, fast jag vill ha den väskan. Men jag, ja, men det här vill ju ha bruna glasögon och svart väska, det blir inte snyggt. Vi provar sådär först. Ja. Det är nu du ska få saddlebaggen. Ja. Det här blir väldigt modernt nu. Och vi vet ju redan innan att du inte kommer vara bekväm. Men det är bara kul att prova lite grann. Du ser ju ändå att sådär ser folk ut som går på stan. Ja, men jag måste ändå säga att i den här outfiten, ja, så för nu ser jag faktiskt lite mer romantisk ut. Ja. Jag tycker den här väskan är väldigt romantisk. Mm. Den är inte tuff någonstans. Är det sant? Nej, den här är inte tuff. Oj, det tycker den är, jag. Nej, den är inte tuff. Den här är romantisk. Okej. Okay. Ja. Så nu. Nu känns det bättre. Nu skulle, ja, men nu känner jag så här. Det hade du kunnat ha. Gå ner på stan. Ja. Kolla lite. Det gör ingenting om att hamna på en AV i det här. Nej. Hallå, hallå. Men nu ska det bli lite tuffare. Jajamensan. Bara för att vi ska se hur det ser ut. Mm. Men känns det fortfarande som att du inte kan ha den sådär? Du gillar, men inte nu den. Kan jag ha den så. Du kan ha den nu. Mm, känner jag. Det var något med den här outfiten som lättade upp lite. Ja, men det var något va? Ska vi testa ha den över bröstet också? Ja. Den här är lite kortare. Den är jävligt stor. Det gör jag. Nej, väldigt. Jag tänker att den är lite stor för att ha knuten sådär. Nej. Utan då. Hej. Men jag tycker faktiskt att det här är lite för långt. Den är för bastant och stor för att hänga där. Vi kör sådär. Ja, just det. Inte frikis. Nej, absolut inte. Nej, men jag tycker att det här känns superbra. Du får välja nu om du vill posa i saddlebaggen eller här. Jag väljer nog den här faktiskt. Ja. Och då är det svarta glajerna. Nog. Va? Och då är det svarta glajerna. Ja. Då kör vi. Vi är klara. Ja. Fyra avsnitt senare. Ellen Bergström, den tacksammaste kunden jag någonsin haft. Jag menar inte så, jag menar liksom att jag var glad, ja, att vi har gjort det här. Vad är du gladast över? Vad tyckte du mest om? Det kändes för mig nästan som gråa tröja, vilket jag var väldigt glad över. Ja, den där Wanted. Mm. Och sen gillar jag också den här beige tröjan. Första, hoodie. Ja, ja. Det är ju den ultimata. Ja, men den du har på dig. Ja. Och plus det här som kladdet som man kan bita på. Mm. Mm. Nej, men de två är nog mina favvosar. Ja, perfekt. Ska jag säga. Ja. Om ni hittade några favvosar, då kan ni bara klicka ner här nere. Allting är länkat som vanligt. Och halsbandet gillar jag. Det gillar du mycket. Med blixtar. Perfekt. Mm. Hej då hörni, tack för att ni har kikat. Och hej då Ellen. Hej då. Nu drar vi till skärgården. Ja, men vart är min randiga topp?